Tjena, tjena! Jag brukar säga att pingis är egentligen den enda demokratiska sporten som finns kvar i nuläget. Ja. Alla andra sporter är totalt förstörda av pengar, politik och droger. Har du någonsin hört talas om pingisspelare som gått på anabola? Nej. Du är fan den grymmaste, coolaste, största, snällaste. Man kan fan inte ha en bättre brorsa, hörru. Det är lite intressant det där. Alltså jag menar, mellan mig och brorsan. Han är liten och jag är stor. Han är impulsiv och jag är mer eftertänksam. Och ibland så känns det som att han har fått allt och jag inget. Hur är det? Det är bra. Förutom att livet är som en jävla karusell ibland.